Tim Källström has arrived to Kviberg. Det går så för dig, vet du, dåligt. Go and say hello. Är det bra? Ja, det är samma. Pictures, photos and... Hej, är det bra? Ja, visst. Går det bra? Går det bra? Ja, det går bra. Vinner ni? Ja, så helt lite. Hej, det är Kim. Hej. One more. Okej. Ja, det kör vi. Kan du berätta lite om ditt engagemang i Kim Källström Trophy? Det är ett engagemang som var det sjunde året vi spelar nu, och något som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Det började med en idé att man ville göra någonting för några som inte har samma möjligheter som jag hade när jag växte upp och spelade fotboll, och ge ännu fler ungdomar möjligheter att delta i en sån här fantastisk turnering som Gothia Cup. Så att det är väl det som var grundtanken. Det var kul att göra det med, som man fortfarande var aktiv också, så man får en annan relation till alla ungdomarna, för att de vet att de kan se en spela fortfarande och sådär. Så det var någonstans där det började för en 8 år sedan, och sen så har det bara rullat på. När man kommer ner här på Kviberg och ser alla engagerade ungdomar som tycker det är fantastiskt att komma till Göteborg, och nu kommer lag från Japan, Indonesien och Hongkong och möter liksom Grunden Boys här. Vem hade kanske trott det för ett par år sedan att det ens var möjligt? Så att det känns kul att försöka hjälpa till, och när man börjar räkna på det, hur många spelare som har extra som har fått komma till Göteborg och spela Gothia Cup tack vare Kim Källström Trophy, ja, det känns underbart. Vad betyder det för dig personligen då? Ja, det är ju... man blir stolthet, skulle jag säga. Att man kan göra lite skillnad. Man kan inte förändra världen helt, men man kan göra lite skillnad. Sen ger det enorm energi när man kommer hit och ser alla glada tjejer och killar som kommer hit och vill lira boll och umgås och träffa nya kompisar och sådär. Hur ser framtiden ut då? Vad tänker du? För Kim Källström Trophy? Ja, precis. Ja, nej, men målet är att det ska bli en bestående del av Gothia Cup, så att för varje år göra det lite bättre. Men det viktigaste är att man bibehåller det vi gjort bra, och att vi kan fortsätta ta hit så mycket lag som möjligt utan att liksom expandera för stort, så att vi inte klarar av det. Det är viktigt att vi ska ha en kvalitativ turnering också. Ja, nu är det då. Är det bra? Ja.